Eriksson! Smile!
också rekommendera ett besök på Karlsholm i Folkets Park, där vi har en stor bilutställning med ett hundratal ekipage. Det här med midget, som de två första bilarna kallas också, det är en klassiskt begrepp inom banracing. För midget kom till som en liten billig formel i banracing och blev väldigt populär. Det var sannolikt inte bara ungdomar som kom att sitta i midgetbilar sen framöver, utan de kördes av många förare som introduktion till större klasser, och många fortsatte att köra sådana här midgetbilar för att de var så förskräckligt och roliga att åka med också. Nu ser vi här att det var det jag tittade i den amerikanen som blev med hit i alla fall. Han är lurig som alltid igen. Han sa han skulle med flyget då. Och han är inte köpt, så han kör alltså två hit. Det är inte bakarna,
Karlsson.